Objev nummer 11. Lösa kohonsystemet med algebraisk metod. Ni har lärt er ju tre sätt att hitta lösningar på en ekvationssystem. En av dem är additionsmetoden, substitutionsmetoden är den andra och den tredje är inte algebraisk, så ni kan inte använda just nu den grafiska metoden. Men ni kan i den här uppgiften, ni kan bara välja mellan substitutionsmetoden och additionsmetoden. För den här uppgiften så väljer jag att använda substitutionsmetoden. Varför det? Därför att vi har ju, om man hittar en variabel med bara en som är koefficient, till exempel ett y eller ett x där, som ni ser där, så kunde man använda substitutionsmetoden det enklaste. Så om jag skulle använda det här, om jag räknar att det här är ett och det här är två. Så jag säger så här, använd ettan då, så har jag y minus 2x är lika med 5. Då har jag adderat 2x där, adderat 2x där. Så har jag y är lika med 5 plus 2x. Och sen skriver jag den som är 3 igen. När man har valt att använda ettan, ni får inte använda igen. Ni får väl använda den nästa, alltså tvåan. Så använd tvåan. Så har vi två. Och sen jag skriver här. Sätt in i värde från trean. Så 2y minus x är lika med 4. Och vet vi att 2 multiplicerar y är den här då. Då har vi 5 plus 2x minus x är lika med 4. Multiplicerar vi in 10, 2 där så blir det 10. Adderar med 4x minus x är lika med 4. Subtraherar vi med båda led med 10, därför vi vill inte ha den. Så har vi 3x är lika med negativ 6. Dividerar vi båda led med 3. Så har vi x är lika med negativ 2. Så om jag skriver här x är lika med 2. Det är mitt svar. Och y räknar jag nu genom att använda trean. Så jag kan gå tillbaka hela tiden i den trean som jag har börjat innan. Den som är kraven bara är att ni får inte använda ett och två, två gånger i rad. Det är den som är kravet här. Så har vi 5 adderat med 2 multiplicerat med negativ 2. Så har vi 5 subtraherat med 4. Så har vi 1. Så y är 1 där. Negativ 2 är x, inte 2.